topp 1 restaurang i hela Stockholm. Så att räkna med kanske lite mer dropp under veckan, tänker jag nu. Det står typ att oavsett om du ska äta frukost, lunch eller middag, ta en drink eller en kaffe, så leder alla vägen till att äta. Grattis till en superfin förstånd. Kolla på Instagram på Villa Dagmar. Så vi kanske ska räkna med lite mer dropp. Eller vad tror du? Ja, alltså... Det är så här, man vet aldrig, liksom igår hade de superstiten lunch. De hade typ 10 gäster igår. Och sen så liksom, idag, vi sålde ändå 20 plus dagens. Imorgon är det chorizo och risotto. Så det är liksom, det lär ju också gå. Förstår du? Så det är... Snälla darling, kan du hämta så att vi vet hur långt jag har där? Kör 3, 4, kör en till här. Yes. Fiskrutan. Ja. Finare till fiskrutan. Men då kör vi det nästa gång. I'm going to advertise this lunch. That's it. Two minutes already, man. Fiskar jag rikare.